Och Gordon är ju en person som jag fascineras mycket över. Gordon Cyrus som det är liksom lite av ett, alltså i alla fall i min bok lite av ett geni när det kommer till allt möjligt. Han håller på mycket med teknik och utveckling och liksom ett typ av spirituellt uppvaknande. Också, men redan här höll han på med sånt och var, liksom lite av, och var en mentor, lite extra farsa för många. Bland annat för ADL till exempel, men också kanske för... Han hade ju det här komplexet, en musik, han skapade, Breaking Bread, där Artister och konstnärer kunde springa fram och tillbaka och skapa sina grejer. och så där. Tyvärr så var det många som liksom levde på hans biljett, om man säger så. Det kostade jävligt mycket för honom, så det var inte alltid så lyckat. Men med oss så... Vi jobbade och, och levererade, så att säga. Så med oss tror jag han fick en glad resa. Och Gordon Sides var ju den som var jury 91, som gjorde att vi kunde komma tre för att han röstade på oss. Och då ville han att vi skulle spela in med honom. Då, på den tiden tänkte de så här, skivbolag, de ville lura sig. Nej, vi vill inte spela in med honom. Han är skum liksom. Och då får han säga, ah, vill ni vara med på tv då? Och det ville vi. Alla ungdomar vill vara med på tv. Så då var vi med i hans hippoprogram som han hade på ZTV. Och då fick vi upp uppträda snubben live där. Vilket program var det? Och då var det han hade en, en talkshow typ med han och vad heter han? Price. Jag kommer inte ihåg vad den killen hette. Han var också någon typ av artist. Magnum eller? Magnum Price. Ja, ah, Mackan från Fattar de stora ah, Ja, de hade ett programgård då när han. Okay. Och där gästade vi och fick upp till den snubben. Och då tyckte vi att han var ganska schysst. Och då frågade han igen så vill ni spela in en skiva? Och det var då vi spelade in snubben. Vi kom till studion och kom in i hans studio. Det var så kom in i ett rymdskepp. Det var så wow liksom. Du vet, på den här tiden kostar 10 000 kronor i timme för att spela in någonting i någon studio. Liksom, det var, man hade inte råd liksom. Så när vi kom dit, liksom, att vi skulle få spela in gratis, det var så här, helt... Det var som alltså, att gå in i ett rymdskepp. Men första gången jag träffade Gordon, efter Rap-SM, jag vet inte om det var någon möte eller någonting. då tog han fram nåt papper så här, och visade en ritning typ, eller vad Och då visade han mig en ritning på en data som han hade ritat, typ, som man kunde rulla ihop och lägga i fickan och gå vidare. Och När jag såg det, jag bara okej, okay, det här låter ju lite spesat. Liksom. Men när jag tänker på det idag så kan man ju tänka att han var liksom långt före sin tid. Alltså, alltså jag såg Gordon kom på Spotify innan Spotify fanns. Han kom på något som hette Sonox. Sonox var som Spotify, men redan då. Men de var så långt före sin tid så ingen vad heter det, la märke till det där. Det blev ingenting. För sen kom internetkraschen eller vad det var. Det blev ingenting. Men jag fick ju klistermärken av Gordon att sätta upp på stan. Så jag satte upp så Sonox-klistermärken vill hela stan. Och det där var egentligen Spotify innan Spotify fanns. Så att jag, idag när jag vet jag det här. Då vet jag att han var så långt före, tid, långt före sin tid med saker och ting. Att det, det är inte bra att vara för smart. Nej, han var ju alltså före sin tid när det kommer med mycket musik. Alltså han, han låg ju bakom Redlines första släpp också. Om du känner ja. till Två blåbär, om du kommer ihåg dem? Ja, alltså det är de, ju han som hittade dem och mixar och mastrar. Ja, de var ju också från Alby ju. Alltså, eh, han, han var med i Alby Crew, han och jag var i samma crew. Så Två blåbär var också Alby-rap om man säger. Krikorev var med i Alby Crew och dansade breakdown, så hans tag var teen. Och det jag har inte heller fått så mycket utrymme. Men de var också väldigt tidiga att släppa svensk rap så att säga. Radhuseffekten och jag kommer inte ihåg vilka var det mer. Men jag vet inte, de hittade andra intressen och sådär. Jag tror att Showbiz var lite komplicerat liksom. Det var jobbigt att hålla på med det, de fortsatte inte. Men där var det också så här väldigt tidigt med saker och ting. Mm. Faktiskt. Men för er rullade ju på efter Snubben och debutplattan. Ni, ni var ju med i tv? Alltså ni, var, ni skulle ju vara liksom 18-19-åringar och vara förortens röst för, alltså för alla i förorten typ, i varenda tv-program. Ja, eftersom Nästa. det fanns inga röster för förorten så det blev vi. Och vi uppträdde hela tiden och spelade. Över en natt så blev vi rikskändisar. Liksom. Och det, det var ju kul på ett sätt, men samtidigt var det lite konstigt också. Men Samtidigt var det bara härligt. Det var ju drömmen man hade som kid att få uppträda och spela och göra det man, man drömde om. Liksom. Jag skulle önska alla ungdomar idag få göra sin dröm medan de är unga. Jag tror att det är så, nyttigt. så att, Jag är bara tacksam idag att jag fick vara med om det. Och det, är, det är tack vare Gordon. Liksom. Vi var på väg hit, men han visade oss en väg dit. och det, det gick vägen liksom.